Ja, igår var Apples WWDC-event, Keynote. Och jag tänkte att jag skulle prata om vad jag tyckte, om vad jag såg där och så. Jag tyckte det var väldigt spännande och framförallt givetvis tyckte jag det var mest spännande om att Apple ska byta till ARM-processorer. De nämnde nämligen inte ens ARM, men de menar ju sina egna utvecklade processorer för Macar nu då. Så det blir samma processorer som kör iPhone, iPad och mycket mer. Jag tror till och med Apple Watch faktiskt. Så kommer nu användas på Macar. Och det kommer verkligen gå lättare än vad många har trott att konvertera sina appar till de processorerna så att de kommer funka på Macar. Och det bästa med det tyckte jag var att iPhone-appar och iPad-appar kommer funka rakt av på en Mac. Och de kommer finnas i Mac App Store dessutom. Så att det är bara att installera dem. Och om de inte är förberedda ordentligt för Mac så kommer de då bli liksom översatta, eller vad man ska säga, konverterade till Mac vid installationen. Precis samma sak som med Mac-appar idag som inte är gjorda för ARM kommer också bli konverterade redan vid installationen. Så de kommer också funka. De visade till exempel ett spel, Tomb Raider, en Mac-app. Men den funkade klockrent och bara starta direkt genom att installera den. Så funkar den på Mac med ARM-processor. Och fördelen med de här ARM-processorna kommer ju vara två. Det kommer få, antingen kommer du få en fruktansvärd performance, alltså vad heter det på svenska, mycket kraft, alltså den kommer vara väldigt snabb dator med den här ARM-processorn. Eller så kommer den få en fruktansvärt lång batteritid. Det är de två man kan välja mellan. Eller så kan man ju givetvis då kompensera och göra ett mellanting mellan de här två. Och det är så de har gjort det nu för tiden med både iPhone och iPad. Att de har gjort ett mellanting som de tycker är bra. Så den är tillräckligt kraftfull och snabb och har en bra batteritid. Men du kan ju tänka dig hur de kan göra med en Mac. Det finns ju så många olika Macar nämligen. Du har ju till exempel iMac. De behöver aldrig gå på batteri. Så där kan du ju tänka dig. Då kan de ju lägga allting på snabbheten och kraftheten. Så att den är så bra som möjligt. För det behöver inte så mycket batteri, för den går inte på batteri. Och det är samma med Mac Mini, där kan du få riktigt bra performance, snabbhet. Bara för där har du ju inte batteri. Men sen då MacBookarna, då kanske man vill ha mycket batteritid. Så man kan tänka sig att MacBook Air till exempel då, som inte är meningen att du ska göra värsta videoredigeringen och värsta jobben på. Utan den är mer för vanligt surfan, om man säger så då. Så där skulle du ju kunna lägga allt på batteritid. Så då får du ju någon fruktansvärd batteritid på en MacBook Air. Kanske 2 dagar. Kanske en vecka. Men vad vet jag. Och då en MacBook Pro. Där kanske du vill ha mycket power. Mycket snabbhet. Att den ska vara kraftfull. Då får du ju balansera det där. Att du får tillräckligt mycket batteri. Så att du klarar det kanske på en dag då. Och ändå att den är riktigt snabb och kraftfull. Det är ju de valen Apple kan göra nu med, när de byter till ARM. Eftersom de äger hårdvaran då totalt och mjukvaran. Så kan det här bli riktigt, riktigt bra i framtiden. Det tyckte jag var det mest spännande. Men iOS 14 får ju några roliga, intressanta saker också. Jag tycker inte det var jättemycket för iOS i år. Det var lite mindre uppdatering. Men du får bland annat widgets, så du kan ha widgets på hemskärmen och du kan låta Apple sortera dina appar automatiskt åt dig så att du slipper ha så många på olika hemskärmar så det bara blir en skärm till exempel. Och sen så kan du ha widgets och du kan ha en startsida med alla widgets, den ser mycket bättre ut, det ser riktigt bra ut faktiskt. Och sen kan du då dra in de widgetsarna till din hemskärm om du vill och blanda dem bland appar. Så att det såg riktigt snyggt ut faktiskt. Det gillar jag. Så att det var bra. Men det är jättemånga Android-användare då som säger ja, men då har vi haft jättelänge på Android med widgetar. Ja visst, det har de haft. Men
inte långt så här snyggt som vi fick se igår. Inte ens i närheten av så här snyggt, kan jag säga. Och när Apple gör någonting så gör de det rätt istället för fort. Så man kan inte jämföra det här med Android widget faktiskt, utan det här är en helt nytänkande faktiskt. Du kan alltså designa om precis hur du vill. Ja, det kan du på en Android också, men du får de funktionerna du vill ha blandat med appar. Jag tyckte det var väl genomtänkt. Annars så tyckte jag också att WatchOS 7, nya WatchOS-versionen, fick en del funktioner som jag tyckte såg användbara ut. Bland annat så nu i coronatiden så kunde du ha en funktion som gjorde att du såg att du tvättade händerna tillräckligt länge till exempel. Det känner du av att du tvättar händerna, så att du gör det tillräckligt länge och med mycket tvål och så vidare. Hur bra det kommer funka vet jag inte, men det är en kul funktion, för det gäller ju även efter corona. Jag menar, du ska ju tvätta händerna bra alltid för att inte sprida virus. Så det kan vara en användbar funktion. Och sen så hade man även i WatchOS 7 då att du kan tracka, alltså du kan kolla din, hur bra du sover på nätterna. Men då kommer man ju till kruxet, hur gör man då med klockan? Jag menar, sleep tracking på Apple Watch, det innebär ju att du måste ha Apple Watch på dig på natten nu. Och det såg faktiskt jättesnyggt ut, all statistik du fick från det. Det såg faktiskt väldigt bra, jag skulle vilja testa det. Så jag skulle vilja börja använda sleep tracking på Apple Watch. Men då måste man ju lösa det med, hur ska vi få batteritiden att räcka nu då? Då får man typ ladda den precis när man går upp kanske, medan man gör ordning sig och duschar och så. Eller om den hinner bli fulladdad då, tror jag ju inte. Men då får man väl ha det batteriet som räckte då. Och så får man ladda när man kommer hem en stund, när man kanske sitter och käkar eller något. Man måste passa på att ladda den några andra gånger i alla fall än på natten. Och det är ju det som blir det tråkiga då. Men det även tycker jag då det bäddar för att vi kommer få se en Apple Watch med mycket bättre batteritid i år. Eftersom de kommer att ha sleep tracking, så tror jag att de kommer även att släppa en Apple Watch med bättre batteritid än idag. Som då kanske räcker 2 dagar. Eller räcker ju med 36 timmar kanske. Så det är kul att se. iPadOS fick ju samma funktioner som vi får se i iOS 14 då. Och några saker till. Jag tyckte de var lite väl snabba där, så jag hängde inte riktigt med de grejerna i iPadOS där, tyvärr. Och jag tyckte de skulle ha haft lite mer om andra saker kanske, för nu är det mycket hemligt fortfarande. Jag menar, jag skulle vilja se om vi skulle kunna få samma funktion på en iPhone som på en iPad, med till exempel att connecta till HDMI och då kunna ha telefonen i landskapsläge och få spegla telefonen till en dator och så. Jag har ju nämligen upptäckt att vi har samma musfunktion faktiskt på en iPhone. Jag kommer göra en video om det, åtminstone på engelska, på min engelska YouTube-kanal, om hur man kan använda musen på en iPhone. Det funkar jättebra faktiskt. Så de funktionerna har vi ju redan på en iPhone, så jag skulle vilja kunna connecta min iPhone till en TV med, genom HDMI. Eller en skärm till HDMI, en monitor. Och sen använda den som en dator. För det går, vi har ju tangentbord, vi har mus. Bara man kan få telefonen i landskapsläge och att den speglar telefonen till en monitor då. Nu speglar den telefonen, ja, men många, många appar är inte i landskapsläge. Inte ens hemskärmen är i landskapsläge. Och till exempel YouTube-appen är ju definitivt inte i landskapsläge. Så att det är mycket svårt att ha en iPhone speglad till en monitor idag. Så därför så skulle jag vilja sett om det kommer i iOS 14. För det hade ju varit jättehäftigt. Då kunde man ju använda en iPhone som en mobil dator. Man har med sig fickan och kunna koppla in till en monitor när man vill eller behöver. För då skulle det funka jättebra. Sen var det lite om tvOS 14 för Apple TV. Den får ju en del nya funktioner. Bland annat att du kan ha flera användare som du kan växla emellan. Man fick inte se den här beryktade kid mode som ryktena säger att den skulle få. Men det man inte fick se också, som jag läste senare, att den kommer att få vara det bästa tyckte jag. Och det var att man nu äntligen kan se YouTube-videos i
i 4K. Det kan man ju inte idag. Det är 1080p som är max på Apple TV idag. Men med tvOS 14 så kommer vi nu kunna se YouTube-videos i 4K. Och det är ju äntligen Apple. Tycker det är jättekonstigt att det har tagit så lång tid. Bara för att de inte vill supporta Googles YouTubes egen codec. Jag tycker det är larvigt. Men nu kommer vi kunna det. Och det är jättebra tycker jag. Annars så var det väl lite om några... De gjorde reklam om en ny serie också. Isaac Asimovs Foundation kommer till Apple TV+. Den vill jag verkligen se. Jag gillar science fiction så det blir säkert jättebra. Den ser jag fram emot. Men annars så hinner jag inte prata så mycket mer om vad vi såg idag. Tack för att ni har tittat. Hej då!